Sandberg sätter den direkt upp här till Johansson. Den passningen är fin den också. Gevert hittar in och Burke kan få kontroll. Ingen flagga kommer upp och då är det mål! Jaim Burke får fira framför sina supportrar. Passning, det viftas ifrån Gävleförsvaret. De vill ha en offside-flagga, men den kommer inte. Det var nog ganska på gränsen där. Ja, vi ser. Vidare fram nu från Johansson. Här kan Ask vända sig rätt till och med. Kan han komma till skott också? Petar den mot Burke som skjuter i mål! Jaim Burke! Två målskytt. Det här redan efter två minuter här i andra halvlek. Drygar ut. Ja, det är ju Ask här som är stark. Och petar fram den här bollen perfekt till Burke som bara dundrar in den. Ask var det som fick fram den här på ett bra sätt. Här är det Gevert som har utrymme. Får in den också och där är det 3-0! Simon Johansson! Ja, där kom det 50:e målet i Västerås-tröjan för hans del. Gevert in med bollen och Johansson helt omarkerad, ostörd i mitten. Kan han dra dit 3-0.